Hej allihopa och varmt välkomna till dagens seminarium. Vad, vem och varför om forskning om forskningskommunikation i Sverige. Det här seminariet arrangeras i samarbete mellan Vetenskapsrådet, Vetenskap och allmänhet och Linköpings universitet. Och jag som ska guida er genom den här eftermiddagen heter Josefina Syssner och jag är prefekt vid institutionen för kultur och samhälle här på Linköpings universitet. Vi är jätteglada över att vi har så många anmälda och vi är ju lite nyfikna på vilka ni är. Och vi har ställt er tre frågor. Vi har frågat var ni jobbar, vad ni jobbar med och var någonstans ni bor. Och ni får gärna gå in på menti.com och svara på de här frågorna. En del har redan gjort det, men ni får gärna fylla på. Koden till menti.com är 44649449. Så svara gärna och så får vi en lite bättre koll på vilka vi är. Bra, nu har vi fått lite koll på vilka vi är som deltar i seminariet och vi ser att vi har en jättefin bredd när det handlar om var vi jobbar någonstans, vad vi jobbar med på våra arbeten och var någonstans i landet som vi finns. Det är jättekul. Jag tror att de flesta av oss som är med här idag, vi forskar inte själva om forskningskommunikationens praktik. Men vi har alla ett gemensamt intresse av det och jag tror att många av oss har lätt för att komma på spännande frågor som skulle kunna ställas på ett sådant forskningsfält. Vilka metoder finns för att dela med sig av forskningsbaserad kunskap till allmänheten? Hur har forskningskommunikation sett ut historiskt? Hur skiljer sig forskningskommunikation åt mellan olika discipliner? Hur har incitamentstrukturen förändrats över tid? Varför kommunicerar forskare sina forskningsresultat till det omgivande samhället? Det är exempel på frågor som man skulle kunna resa. Vi kommer inte få svar på allihopa idag, men vi kommer att beröra åtminstone några utav dem. Vi har ett program för eftermiddagen som jag tror att de flesta utav er har tagit del av när ni fick anmälningslänken. Och som ni ser så är det ett brett program. Vi kommer både att få ta del av en rapport som ger en överblick över fältet i Sverige. Vi kommer få ta del av en kavalkad med exempel på och perspektiv på forskning om forskningskommunikation i Sverige. Och vi kommer få ta del av ett samtal mellan redaktörerna för de tre ledande tidskrifterna på området Science Communication eller forskningskommunikation. Ni har möjlighet att under hela eftermiddagen skriva in frågor i våran chatt. Några av dem kommer vi kunna plocka upp i slutet av dagen. Vill ni vara aktiva på sociala medier under eftermiddagen så är det hashtag forskom som gäller. Använd gärna den. Och vi vill ju gärna att alla som är här idag ska kunna vara aktiva och dela med sig av sina erfarenheter. Och därför så tar vi en kort paus vid 14-tiden och i samband med det så delar vi in er alla i grupper för att ni ska ha möjlighet att vara med och samtala och reflektera tillsammans. Seminariet slutar senast klockan 15 och vi spelar in seminariet så att det är möjligt också att ta del av det i efterhand. Så där, nu tänker jag att det är läge att köra igång och allra först så välkomnar vi Jan-Ingvar Jönsson som är rektor här vid Linköpings universitet. Välkommen Jan-Ingvar. Tack Josefina. Jag vet Tack. Att du är varmt engagerad i de här frågorna. Mm. Så det ska bli kul att höra vad du har att säga. Absolut. Tack. Tack. Ja, jag ska först välkomna till Linköpings universitet och till vårt fina campus Norrköping, ett av fyra campus inom vårt universitet. Det är extra roligt för mig naturligtvis att hälsa välkommen till dagens seminarium. För mig, jag tror det är en form av premiär. Jag tror inte vi har samlat forskare, finansiärer, universitetsledningar, andra intressenter till det här viktiga området om hur forskningsresultat når ut och används i samhället och hur man kan beforska området. Det finns naturligtvis en hög ambitionsnivå bland forskare och bland kommunikatörer som arbetar med sprida forskningsresultat. Men som forskningsfält är detta ganska nytt. Och det är lite eftersatt eller så tillvida att det kanske inte har samma position som många etablerade forskningsområden. Och jag tycker det är dags att ändra det.
I en tid då forskning och forskningsresultat ifrågasätts, bland annat av vissa politiska grupperingar och folkvalda politiker och framställs som tolkningar och inte evidens, så är forskningskommunikation och forskning kring hur man bäst kan nå ut särskilt viktigt. Vi inom universitetsvärlden har en särskild uppgift att sprida fakta och forskningsresultat. Dels för att öka allmänhetens intresse och förtroende för betydelsen av forskning. Att bidra med kunskapsspridning bland medborgarna. Att bidra med att politiska beslut fattas på evidens och på vetenskaplig grund. Men också bjuda in det omgivande samhället till en diskussion om vad är det som ska beforskas i framtiden. Och att få allmänhetens engagemang och vikten av forskning. Forskningsfinansiärerna, Vetenskapsrådet, som står bland annat bakom detta, har också ett av sina huvuduppdrag att bidra till forskningskommunikation. Och därför är det extra roligt att vi samlas här nu, Vetenskapssamhälle, Vetenskapsrådet och Linköpings universitet, och står bakom det här för att visa att vi alla vill bidra och att vi ser det som en angelägen uppgift. Så det är min förhoppning att detta seminarium kan leda till att området får mer uppmärksamhet och att det kan bjuda in lärosätena till fortsatt dialog om hur vi kan samverka. Och som rektor för Linköpings universitet så vill jag gärna bidra med detta. Tack! Tack ska du ha, Jan-Ingvar, för den här inramningen och öppningen på vårt seminarium. Som sagt så är det här ett forskningsfält under framväxt i Sverige, och fram till ganska nyligen så hade vi en ganska vag bild av vilken forskning som faktiskt bedrivs på det här området vid svenska lärosäten. Men nu vet vi mer. I våras så kom en rapport skriven av bland annat Gustav Bolin vid Vetenskap och allmänhet, som har gjort en kartläggning på uppdrag av Vetenskapsrådet. Så välkommen, Gustav! Du ska alldeles strax berätta om er rapport, men innan jag släpper ordet till dig så skulle jag vilja att du berättar lite kort om vad är Vetenskap och allmänhet för de som inte har träffat er. Absolut. Vi är en ideell förening med säte i Stockholm. Vi verkar nationellt. Vi verkar för ökad dialog och öppenhet mellan allmänheten och forskare. Och en medlemsorganisation. Har ett 100-tal organisationsmedlemmar. Mm. Det låter ju som mitt i prick denna dag. Jag lämnar ordet till dig. Tack snälla. Då ska vi säga tack. Jag ska då säga några inledande ord, tänkte jag, om vad den här forskningen handlar om och vad det är för rapport som vi har skrivit här på uppdrag av Vetenskapsrådet. Och om man börjar med frågan varför vi ska bry oss om den här forskningen överhuvudtaget. Jan-Ingvar var ju inne på det redan här tidigare. Men det finns ju idag, så pratar vi mer och mer om praktiken forskningskommunikation och vikten av att forskning tillgängliggörs och nyttiggörs ute i samhället. Och det här återspeglas ju också inte minst i yrkesgruppen forskningskommunikatörer som växer starkt de senaste åren. Och i takt med den här ökade förväntan på kommunikation så växer också en naturlig efterfrågan på kunskap om förutsättningar för att göra den här typen av kommunikation. Och det är det den här typen av forskning handlar om, kan man säga, att studera just förutsättningar för att kommunicera forskning. Till viss del inom, men framförallt utanför forskarsamhället. Och forskningen i sig kan handla om allting ifrån att utvärdera och pröva ut specifika kommunikationsmetoder till att studera medierapportering av vetenskap, attityder eller förtroende för forskning, eller då relationen mellan forskning och beslutsfattande. Och det är ett ungt område, som Jan-Ingvar sa också, och är naturligt överlappande med flera andra mer etablerade områden som då sociologi, kanske framförallt vetenskapssociologi, mediekommunikationsvetenskap, psykologi, utbildningsvetenskap, bara för att nämna några områden. Men det håller då på att skapa sig en egen identitet nu och har tagit fram under de senaste 40-50 åren, och internationellt sett så är det ett växande område, vilket vi inte minst ser då i en ökande litteraturproduktion i form av forskningsartiklar, framförallt under de senaste 2 decennierna. Men vi ser också i andra länder fler exempel på hur forskningen håller på att institutionaliseras med till exempel specifika professurer, centrumbildningar eller forskningsmiljöer inom det här området. Och det här gäller framförallt i USA och Storbritannien,
Men vi ser även exempel runt om i världen, inte minst i Australien, Brasilien, Kina, Tyskland, för att nämna några exempel. Och var hittar man den här forskningen då, om man är intresserad av den? Det finns tre stycken huvudsakliga tidskrifter som är mer eller mindre profilerade i ämnet. Vi kommer höra mer om de här lite senare, men de heter Science Communication, Linking Theory and Practice, Public Understanding of Science och JCOM, Journal of Science Communication. Men i och med att det här ämnet ligger lite på tvärsen, kan man säga, mellan flera andra områden, så finns det också ett ganska stort antal bryggtidskrifter eller besläktade tidskrifter som delvis då eller huvudsakligen hör till andra ämnen. Så här är bara ett fåtal exempel då på tidskrifter där man kan hitta forskning inom det här området. Och hur ser det ut i Sverige då? Ja, vi pratar som sagt mer och mer om vikten av forskningskommunikation, men hittills har den här forskningen inte fått så mycket uppmärksamhet här. Och i och med den här tvärdisciplinariteten så har vi inte heller riktigt vetat hur det ser ut med intresse och aktivitet från svenskt håll. Och det var bakgrunden till att vi då gjorde den här översiktliga kartläggningen, där vi tittade på vilka författare från Sverige som har publicerat sig i de här tre tidskrifterna under de senaste 10 åren. Så vi tittade då i en period från januari 2010 till november 2019 och gick igenom alla artiklar i de här tre huvudsakliga tidskrifterna som jag nämnde. Och här begränsade vi oss till forskningsartiklar. Så att vi... kommer ett meddelande från biblioteket här. Vi räknade inte då med essäer eller bokrecensioner eller letters to the editors och den typen av artiklar. Och totalt sett då, under den här perioden, så var det 1035 forskningsartiklar som publicerades i de här tidskrifterna. Och av dessa så var det 23 stycken artiklar som hade då minst en författare från Sverige. Och det rörde sig totalt sett om 28 stycken individer från Sverige då, som hade författat de här artiklarna över en 10-årsperiod. Och vad betyder det då? Ja, det är inte så många personer i absoluta tal. Det är lätt att konstatera. Och i och med att de är så få så blir det också vanskligt att göra för stor affär av vilka de är eller var de befinner sig. Så jag tänkte inte visa upp några tabeller eller topplistor, utan bara konstatera att de är utspridda dels geografiskt över olika organisationer och lärosäten, från Malmö i Lund till Umeå. Malmö i syd till Umeå i norr, så skulle jag säga. Men också idémässigt då, mellan olika forskningshemvister. Så vi ser då bland annat då exempel från sociologi, utbildningsvetenskap, mediekommunikationsvetenskap, miljökommunikation, science and technology studies, idéhistoria, och det finns också fler exempel. Finns det då ingen egentligen forskningskommunikationsforskning i Sverige, eller är den forskning som sker begränsad till de här individerna? Det kan vi inte heller riktigt påstå, utan tveklöst så är det så att det pågår en hel del forskning som skulle kunna kategoriseras som forskningskommunikation i Sverige, men som då publiceras i kanaler som helt eller delvis hör till andra områden och därför inte fångas upp i just den här kartläggningen. Jag tänkte att det kan vara intressant också att göra en parallell till en liknande men mer omfattande rapport som kom ut strax efter våren och som hade ett internationellt fokus. Den här rapporten utgick från samma tre tidskrifter men gjorde också en innehållsanalys och tittade på själva innehållet i artiklarna och kompletterade med ett 40-tal intervjuer med olika framträdande forskare runt världen. Så jag skulle vilja säga några ord om vad som kom fram i den här rapporten också. Dels så bekräftar den bilden av en växande aktivitet och menar också att forskningskommunikation bör betraktas som ett eget forskningsfält med stöd då bland annat i att det är fler länder som både deltar men också samarbetar i forskningsproduktionen. Och med grund i innehållsanalysen och intervjuerna så sammanställer de också ett antal forskningsrekommendationer och policyrekommendationer som jag tänkte att jag bara skulle jättekort sammanfatta här innan jag lämnar vidare. Om man börjar med att titta på några utmaningar för fältet som lyfts fram, så handlar det om bland annat om att den
Fortfarande så är en majoritet av den forskning som produceras enskilda studier eller one-off-studier som inte alltid förhåller sig till och bygger vidare på varandra på ett tydligt sätt. Det finns också då fortfarande en risk för forskningen att den fastnar i disciplinära strukturer, vilket innebär då att på grund av att forskarna kanske är skolade i olika områden så presenteras forskningen delvis i olika tidskrifter och konferenser som jag nämnde tidigare. Nämns också då att det är ett otydligt förhållande mellan akademiker och praktiker inom forskningskommunikation, och författarna till den här rapporten hävdar då att både forskare inom forskningskommunikation och forskningskommunikatörer till stor del båda två både saknar insikt i och kanske till viss del också intresse i den andra gruppens förutsättningar och utmaningar. Så det är en sån viktig uppgift för att ta sig vidare. Några tre stycken policyrekommendationer som den här rapporten också landar i då, säger då att det saknas en tydlig plattform eller infrastruktur som kan samla och tillgängliggöra den här växande men då fortfarande ganska spretiga kunskapsbasen. Det efterfrågas också fler forskningsintensiva miljöer och nav som har resurser att driva mer långsiktiga projekt och samarbeten. Och slutligen så efterfrågas det fler gemensamma internationella forskningssatsningar för att bättre kunna studera då globala frågor som till exempel klimatförändringar eller varför inte pandemier. Men det tänkte jag att jag skulle runda av. Sammanfattningsvis vill jag bara säga att den här forskningen utgör ett potentiellt gemensamt intresse, tror jag, idag för många forskare som befinner sig i närheten av området och kanske eller kanske inte är medvetna om varandra. Men också för grupper då utanför forskningskorridorerna, inte minst då forskningskommunikatörer. Och jag upplever att med intresset för det här seminariet så finns det en otroligt bra grogrund för att utveckla den här verksamheten och möjliga samarbeten. Tusen tack, Gustav, både för rapporten som du har skrivit och för presentationen här som ju är väldigt, väldigt värdefull. Vi kommer få träffa dig mer idag, så att jag sparar mina frågor till dig till lite senare. Men visst är det så att de som möjligtvis då inte har fått rapporten innan, de kommer att hitta den i dokumentationen kring seminariet? Den kommer att finnas i dokumentationen, den kan säkert länkas i chatten och den finns också tillgänglig att ladda ner just redan det. Idag. Ja. Ja, och samma sak med den här internationella rapporten som du berättade om. Samma sak där, precis. Bra, då ses vi alldeles strax. Tack ska du ha. Tack. Så hörni, nu ska vi alldeles strax få ta del av lite olika exempel på och perspektiv på forskning om forskningskommunikation i Sverige. Och den som är först ut är Rolf Lidskog. Han finns med oss på film ifrån Örebro universitet. Och Rolf kommer att reflektera kring den här frågan utifrån sitt kunskapssociologiska perspektiv och intresse. Och den fråga som Rolf kommer att reflektera kring är huruvida det finns för- eller nackdelar med att betrakta forskning om forskningskommunikation som ett fält, eller om det finns för- och nackdelar med att snarare konkurrera det som ett antal frågor som finns närvarande på många olika angränsande fält. Varsågod. Hej, jag är Rolf Lidskog. Jag är professor i sociologi och har disputerat i sociologi och etik och verksam inom miljöområdet. Den forskning jag bedriver handlar om hur man fattar beslut om risker när det finns olika riskbedömningar och när även forskare gör olika bedömningar. Och jag har studerat en mängd olika empiriska områden, allt från svensk kärnavfallspolitik till internationella expertorganisationer som klimatpanelen. Och mycket av min forskning handlar just om begreppet vetenskaplig expertis. Hur man som vetenskaplig expert kan vara kompetent, vägledande och motiverande. För expertis handlar inte enbart om kunskap. Det handlar även om normer och om känslor. För vi tänker, känner och vill saker. Och ska vi påverka andra och själva påverkas, behöver budskap innehålla eller anknyta till kognitiva, emotiva och normativa aspekter. Jag studerar miljöproblem, inte minst hur forskare och politiker ramar in problem och försöker göra dem hanterbara för beslut och förhandlade.
vilket ofta innebär en ganska långtgående komplexitetsreduktion och innehåller ofta även en dold normativitet. Forskningskommunikation handlade här seminariet om. Och min forskning finns inom områdena vetenskaps- och teknikstudier, miljösociologi, expertsociologi och risksociologi. Och jag publicerar mig i tidskrift med inriktning mot miljö och risk, reglering och styrning, politik och planering och samt generell sociologi. Och min forskning rör forskningskommunikation i väldigt bred bemärkelse om relationer mellan samhälle och vetenskap. Det handlar dels om hur vetenskaplig expertis söker sprida och påverka samhällsutvecklingen, dels hur politik och samhällsintressen påverkar vetenskap, såväl vilken kunskap som produceras som vad som kommuniceras. Och min egen forskning sker inom olika subdisciplinära områden och publiceras i tidskrifter med väldigt olika inriktningar. Och jag har aldrig tänkt forskningskommunikation som ett forskningsområde som jag själv håller på med. Men när jag tänker då på forskningskommunikation som ett tema för det här seminariet, så tänker jag mig ett mångvetenskapligt, heterogent och fragmenterat område. Om det nu är ett område i sig. Och jag kan inte avgöra hur detta område bäst stöds och utvecklas. En reflektion jag dock gör när jag tänker på det är den här dynamiska spänningen som finns mellan nya områden och etablerade områden. Där styrkan med nya mångvetenskapliga områden är att det kan leda till innovation och fokus och relevans. Ny kunskap kan skapas när man för ihop ämnesområden och forskare från olika håll för att studera ett nytt objekt. Och det kan finnas en stark efterfrågan på just denna kunskap hos många olika målgrupper. Faran med nya mångvetenskapliga områden är att det kan skapa epistemisk drift och förytligande. Det vill säga att den kunskap som produceras blir allt mer relevant kanske för en mängd samhällsområden, men samtidigt bedöms vara ytligt av de mer etablerade forskningsråden och disciplinerna ibland. Så det är liksom de två aspekterna jag tänker på när man tänker om forskningskommunikation som ett eget forskningsområde. Tack för mig. Tack så mycket för det, Rolf Lidskog, Örebro universitet. Nästa person som ska hjälpa oss med perspektiv på exempel på forskningskommunikation kommer härifrån Linköpings universitet. Välkommen, Victoria Wibeck. Tack. Du är professor i tema miljöförändring. Och du har miljökommunikation som ett av dina stora intressen. Och det ska du utgå från när du pratar. Ja. Tusen tack för att du kom hit. Tack så mycket att jag blev inbjuden att komma hit. Nu ska vi se om bilden syns nu. Ja. Sådär kanske. Ja. Jag tänkte att jag skulle dela med mig av några nedslag i den typ av forskning som jag själv och mina kollegor arbetar med här. Vid tema miljöförändring och Centrum för klimatpolitisk forskning. Och jag tänkte att jag skulle ge fyra olika exempel på typer av frågor som vi jobbar med. Dels så gör vi studier som handlar om meningsskapande kring miljö, klimat och hållbarhetsutmaningar. Och det här gör vi ofta med hjälp av fokusgruppsmetodik som innebär att man samlar människor i en grupp där de får samtala om och tillsammans reflektera kring hur de förstår och förhåller sig till de här ofta komplexa och lite svåra frågorna som vi ändå behöver förhålla oss till i vår vardag. Vi gör den här typen av studier både i Sverige och i samarbete med internationella kollegor. Så vi har också gjort internationella studier där vi har tittat på liknande frågor men som gestaltar sig väldigt olika beroende på var man kommer ifrån. Vi har också ett forskningsområde som handlar om klimatvisualisering. Och där har vi under åren samarbetat med både internationella kollegor, med kollegor på SMHI, på visualiseringscentret och visualiseringsforskarna här på LiU. Och där kan det handla om att titta på hur olika visualiseringsverktyg kan hjälpa oss att skapa mening i vetenskapsbaserade klimat- och miljöfrågor. Det kan handla om sånt som spel, serious games som det kallas för. Det kan handla om filmer kring klimatförändringar som man visar i en dommiljö. Det kan handla om olika verktyg som man kan laborera med på sin egen laptop för att titta på hur klimatförändringarna kommer påverka våra bostadsförhållanden i framtiden och hur man behöver anpassa sitt eget hus där man bor
i den framtid som kommer. Vi har också en typ av studier som handlar om deltagande processer och medskapande eller co-creation som man ofta pratar om. Där det handlar om att samverka med avnämare och samhällsaktörer genom hela forskningsprocessen. Från det vi börjar formulera våra forskningsfrågor, genom den forskning som bedrivs och fram tills vi kommunicerar våra resultat. Och slutligen så vill jag också nämna ett program som jag själv nu har förmånen att få leda, det så kallade Seedbox-programmet för miljöhumaniora. Det finansieras av Formas och Mistra och har sin bas på Linköpings universitet. Och där jobbar vi bland annat med sådana saker som medborgarhumaniora, där vi tittar på hur de miljöhumanistiska frågeställningarna blir relevanta för medborgare i olika sammanhang. Och vi jobbar också mycket med möten mellan konst och vetenskap för att titta på hur konstnärliga praktiker också medverkar i att skapa mening kring miljö- och hållbarhetsfrågor. Så det är väldigt mycket spännande saker som pågår där. Se fram emot vart det kommer att ta vägen här närmaste tiden. Jag blev också ombedd att reflektera lite grann kring några utmaningar inför framtiden här utifrån min egen bakgrund inom miljö- och klimatkommunikation. Och då tror jag att det tangerar några av de saker som Gustav redan har varit inne på. Att detta är ju ett fragmenterat forskningsområde. Det bedrivs forskning lite här och där, men ofta inte samordnat. Och då blir ju en viktig utmaning att fundera kring att hur skapar vi utrymme för dialog och korsbefruktning mellan de här olika initiativen framöver. Jag tror också det är viktigt att fundera kring vad de transdisciplinära samarbetena, alltså samverkan mellan akademi och aktörer utanför akademin, vad det innebär för möjligheter och begränsningar för oss. Och det är väl också någonting som aktualiseras i mycket av den forskning som pågår idag. Teori och metodutveckling tror jag blir viktigt. Jag tror det finns mycket att lära ifrån den kommunikationsvetenskapliga teoribildningen som ofta man kan se spår av i den här forskningen, men inte alltid. Och där tror jag det finns beröringspunkter som vi kan utveckla vidare. Slutligen tror jag också det blir viktigt med forskningsöversikter och lärande mellan projekt. Det finns väldigt många projekt idag som tar fram verktyg för deltagande, för kommunikation. Men de tenderar ibland att stanna i projektet. Så när projektet är slut är frågan då, hur sker kunskapsöverföringen här? Och hur kan vi göra en syntes av alla de här goda idéerna som kommer fram? Och till allra sist så tänker jag också att det blir viktigt framöver att reflektera kring vår roll som forskare kring forskningskommunikation. Inte minst i det ofta polariserade samhällsklimat vi befinner oss i. Men där det också finns ett stort engagemang för forskningsnära frågor. Vi ser det inte minst i ungdomsrörelserna kring klimat- och rättvisefrågor. Så det finns väldigt mycket att jobba vidare med och jag ser fram emot det. Så, tusen tack Victoria för att du både ringar in det här viktiga forskningsfältet men också reser frågor som vi behöver reflektera kring tillsammans. Ett kriterium för att ett fält ska betraktas som ett forskningsfält, det brukar vara att det finns en infrastruktur i form av konferenser, journaler, tidskrifter och en litteratur som en grupp forskare förhåller sig till och vill bidra till. Och internationellt så finns det, som vi har hört tidigare idag, tre ledande tidskrifter inom området science communication, forskningskommunikation. Och nu ska vi på film få träffa de tre redaktörerna för de här tidskrifterna. De befinner sig på olika platser i Europa och i USA och de deltar här i ett samtal som leds av Gustav Bolin. Varsågod. Great. So then I'm very happy to begin this conversation with the editors of the three journals that are traditionally said to be the most important for science communication research. And we hope to be able here today to increase our understanding about what this research field is about, some of the hurdles are, and hopefully how an increased research activity might be stimulated. But before we start, I just would like to present our participants here today. And we're actually sitting in three different time zones here. So first I would like to say good morning to Susanna Priest, who is Professor Emeritus and Editor-in-Chief of the
US-based journal Science Communication. Good morning. So then we say good evening to Professor Hans-Peter Peters, who is editor-in-chief of the journal Public Understanding of Science. And I guess we say good afternoon, or perhaps good evening, to Emma Whitecamp from the University of the West of England, who is the editor-in-chief of JCOM, Journal of Science Communication. And to start off, research in science communication has overlaps with many different research topics. And we see that the researchers from Sweden who publish in your journals are generally situated in many different other research areas, such as education or sociology or media and communication studies, just to name a few. But we see also in other countries that research is a bit more institutionalized, for example, in your department, Emma. And I wonder, in your opinion, could or should science communication research be considered an independent research field in its own? What do you say, Emma? I think it meets most of the criteria to be a research field on its own. I think if you look at a lot of the criteria that are used to consider a research field, it tends to be things like having recognized scholars, having scholarly networks, having degree programs, postgraduate programs, etc. And I think we meet all of those criteria, certainly. I think the area that's perhaps questionable is the disciplinary focus, because as a field, and I think you just mentioned that, we do tend to come from a really broad range of theoretical disciplinary backgrounds. And I think as a journal editor, that's actually quite challenging, because from that perspective, we're receiving publications that cross science and technology studies, linguistics, sociology, anthropology. And so bringing in a lot of different disciplinary backgrounds. So if we are definitely a discipline, it's a very interdisciplinary discipline. I think I'll hand over to my colleagues on that front. Thank you so much. Susanna, do you agree with Emma's point of view? Mostly, but not 100%. So I think it depends a lot on the institutional setting that you're talking about. So if you have to have a sort of core academic discipline, I think there are exceptions, but I think that where science communication is really integrated into a particular social science, social or behavioral science discipline, then even if it's just one person, they have colleagues, they have meetings, they think about curriculum. One person cannot make something like a PhD program or even a master's program. So, and many universities might only have one academic who does science communication. There are also practical things about the university. How do you get funding? How do you get promoted? And if you have one or even two or three people all on their own, I don't think those processes, they're not designed for that. So there are there are at least two places in the United States that could have, they have enough faculty that they could change the name of their department from whatever it is to the Department of Science Communication. But I think only two would be able to pull that off. So the research is going to do what it's going to do. And as long as people publish, the university is not going to care too much. But politically, and if truth be told, socially, I think that you need to have a core of people. And then going to have a core of people, or even one person, where you're going to put them. Most commonly in the U.S., almost always, they end up in communication studies. But one more sentence,
Communication studies is the newest of the social sciences. So some areas within the United States and certainly some areas around the world do not have well-developed research programs in communication. So there you might think, and again, I'm thinking about the political structure of universities as much as I am the actual research. Are you going to put them in sociology? Are you going to put them in physics? I would rather put them in sociology because what we do in our research usually draws from the methods of social science or psychology. We actually probably, if we look at outside fields that we draw from in the US, I think we should do more sociology, but probably the most common is psychology, if not communication studies itself. I see. Thank you very much. Very interesting. Hans-Peter, what's your point of view in relation to what we heard from Susanna and Emma? It's difficult to add something new on what has already been said. In my opinion, the question whether we are an independent research field has no clear answer. I mean, certainly the field is not independent. There are some specific model theories or frameworks that researchers in our field, so I use the term our field, frequently refer to, such as the contrast between public understanding and public engagement, or between dissemination and dialogue, or the medialization of science. But in general, the research in our field draws heavily from general theories of mass communication, psychology, and social studies of science, for example. And it overlaps, as you have already said, with political communication, health communication, environmental communication, risk communication, and science education, for example. So our field gains its identity more from the subject of its studies than from the genuine set of theories and methods. With respect to the institutionalization of science communication, there is a mixed picture. In particular, in the United States, there have been early roots in programs and departments for science journalism deriving from mass communication. In Britain, I suppose, the public understanding of science was closer linked to philosophy and history of science, and nowadays to the science, technology, and society approach. I think there is certainly, as I think Susanna has said, a core of the field of science communication. We know the university departments and the name of the researchers that we associate with that core. But there is also a large periphery of departments and researchers who remain firmly rooted in their disciplines, mass communication, psychology, sociology, or linguistics, for example, but still do research, excellent research on science communication, but also on other subjects. If I look at the affiliations of the authors of submissions to public understanding of science, I didn't count this, but I would guess that the majority of the institutes and departments our authors are affiliated with do not specifically carry a reference to science communication in their names. Personally, I'm very happy to think of the field of science communication as an interdisciplinary field, although rhetorically, in my editorials, I tend to address our readers as colleagues in our field, thinking about the core and thus implicitly claiming some degree of identity and personally showing my identification with that field. Thank you so much. I think there were a lot of interesting points that was raised here. At this seminar in Sweden, there are several different types of actors who participate, such as researchers, obviously, but also research funders, heads of departments, and communication professionals. And for those at this seminar who would like to see an increased research activity in science communication research in Sweden, I wonder what advice you would give to these persons. What would have sort of the most impact, or what needs to be done? What do you say, Susanna, if you go first? I'm finishing some of what I already started off on by saying that you need to make sure that people are
the academics and their students, that's what I mean by the people, our colleagues, are situated in a place that is going to nourish them, right? So those of us who have been in universities for a long time, you know, one thing I was told when I got my PhD was, you think you're done, but you're actually just starting. So it's kind of like a license to start. And if universities don't give resources and moral support and political support to the people who are working in this area or any area, we all hear about academic politics, then they will not thrive. So resources are really important. I hate to focus on money, but whether you're establishing new researchers, assistant professors who are trying to build research programs, often building them on top of a dissertation, but a dissertation is just a dissertation, you need to make incentives available. If you're taking somebody at mid-career, an associate professor, and you want them to turn into a science communication specialist, well, you need to give them an incentive to put down their past activities, put down what they were doing before, and take up something new. So this is not just a matter of money, but it's a matter of taking maybe a course away from a person who wants to compete for a fellowship. There needs to be a fellowship, so money is relevant. But you want that person to be able to take a semester or a year off, not as a sabbatical where they work on whatever they're working on individually in terms of projects, but maybe a program that encourages people to take 6 months or 3 months or even a year and go to another university and study with people where there is already an established science communication academic program. So even if I'm a sociologist interested in science communication, I probably don't really know these theories and ideas that Hans started talking about that are unique to us as a field. I've never heard of the deficit model. Public engagement, what's that? I mean, I know what the words mean. So people need to add that in. So if you already had universities that were offering PhDs where you could focus on science communication, this would not be such a big issue, but I think in trying to create that focus within the existing structures, you honestly have to incentivize it. You have to make it possible. And I don't mean just money, but money is involved because people can't afford to take a year off work after, you know, they're 45 years old, or even if they're 35 years old or 25 years old. People can't afford to take a year off work to sort of figure out what's going on in this newest social science discipline, if it is a discipline. I agree that's got both sides to it. So I'll stop there. I'm sure other people will have a lot of additional thoughts. Thank you very much. I realize that money and resources, of course, is a crucial part of the picture. But Emma, you work at the science communication department in Bristol, and UK is often lifted as an example where you have sort of a structure in several of the British universities with science communication departments. Which is your take on this question? I would completely agree that funding is absolutely crucial. So although we have an established department, I sit in a science faculty, so I have social science colleagues in the university, but I physically sit in a science faculty. And my observation of the UK funding system is that science communication frequently falls between research councils. So funding is really tricky for us, and it's
even more tricky from the point of view of PhD studentships. So the hardest thing for me is to get money to train young researchers. It's slightly easier to get money for postdoctoral researchers than it is the very, very beginning researchers. Going to be made worse by leaving the European Union, no doubt, as well, from our perspective, because a lot of our postgraduate funding has come through that mechanism. So I think funding is absolutely critical. The other constituency that you mentioned that I thought I might just briefly pick up is the communications professional staff. So the people who support public engagement and so forth. And my perspective on that is that they often are very focused on scientists, because in the UK, that's where the big push has been. And the social scientists are perhaps less pushy about getting their research out there as well. So I think the other area where the field could do with support is in thinking about how support staff, communications professionals could actually help us to tell our story. We research it, but it doesn't mean that we're good storytellers. So I think that's another area that would benefit from ultimately funding, because people are money in that sense. Thank you very much, Hans-Peter. I'm going to let you into the discussion again. What would be your perspective on the question of, I mean, how to stimulate research activity? Well, actually, I have a different kind of message. So the audience of my message is not in the first place science research, so research funders, but those who are responsible for the practice of science communication and who do programs on science communication, so the research managers, for example, but also the organizations that fund actual science communication activities. In the past few years, I've tried to sell three messages that are sometimes perceived as being against the mainstream emphasis on public engagement, but this is not my intention. Rather, I think that one should be realistic about the potential of engagement and realize that science communication has other functions too that deserve to be supported institutionally. So this is about research, but it's mainly about the practice of science communication. So my first proposition or my first message is that while I do see the relevance of caring about trust in science and the relationship of science and the public, trust is a necessary means, not a goal in itself. Some denounce all dissemination of science communication according communication as dissemination, as according to the deficit model. Susanna has mentioned that term. And some denounce, I think it is possible and actually widespread practice to provide scientific information without assuming that the public is ignorant and deficient. So in my eyes, the provision of reliable scientific knowledge remains a core function of science communication, obvious in this times of corona crisis. So I don't think that there is no dissemination or no information about scientific knowledge, but I think it is not as strongly institutionally supported by science communication programs as, for example, the public engagement exercises and public engagement programs. The second message I have is regarding trust. Personally, I find it a little perverse to conceptualize trust in science as the outcome of good science communication rather than of good science. All papers we receive at PUS on trust implicitly assume that the performance of science is good and only the way it is communicated needs to be improved. What we need to do is to understand the expectations of the public towards science and then publicly negotiate about these expectations. And my final message I want to get across, many implementations of public engagement trivialize the ideas of participation of lay people inherent in the original idea of public engagement. So these programs differ in the means, but not in the goals of former information campaigns. So it's more or less public relations for science.
we need to worry more about the quality of public engagement, and quality cannot be reduced to impact and not to the amount of fun people have. We also need to avoid illusions of participants about their actual contributions and influence, and we need to avoid illusions about the transformative impact of public engagement ourselves. These are my three messages I want to get across, and thank you for giving me the chance of doing this. Thank you so much to all of you three for really insightful responses and anecdotes and perspectives to all of these questions that we have discussed here today. I have learned a lot, and I'm sure that it will be of interest to a lot of people at this seminar, and also hopefully viewers in other contexts. So I will leave you now to your mornings and evenings and afternoons, and just say sincerely thank you to all of you for your engagement and commitment here today. Så tack så mycket för det. Hans Peter Peters, Susanna Priest, Emma Weitkamp och Gustav Bolin för ett jättespännande samtal som jag tänker är en väldigt bra utgångspunkt för de gruppdiskussioner som vi nu ska ha. Vi kommer alldeles strax att dela upp oss i mindre grupper. Ni behöver inte göra någonting utan bara ta en liten bensträckare, och sen när ni kommer tillbaka då har ni automatiskt förflyttats till ett nytt rum. Och de frågor som vi vill att ni ska prata om i era gruppdiskussioner, det är om forskningsfältet, om forskningskommunikation behöver stärkas på något sätt. Och varför då i så fall? Vad är argumenten för en sådan stärkning? Och ni kan också diskutera hur skulle det i så fall gå till, ett stärkande utav ett sådant forskningsfält. Börja med att presentera er för varandra. Berätta lite grann vad ni har för bakgrund och vilka erfarenheter ni har med er in. Utse också någon i gruppen som kan skicka iväg lite noteringar till oss via Menti under det att ni diskuterar. Det behöver inte vara några långa uppsatser, men lite korta reflektioner som vi kan ta upp i den avslutande diskussionen. Och där är det precis samma kod som vi hade i början utav vårt seminarium. 4464949. Och diskussionerna pågår i 20 minuter, och vi samlas här igen om 5 minuter, och om vi utgår ifrån min klocka så kommer klockan att vara 13:58 när vi återsamlas i våra grupper. Och när vi har några minuter kvar tills återsamling, då kommer ni att få veta det i era respektive grupper. Så hej på en stund, och vi ses snart igen. Så, välkomna tillbaka allihopa. Jag tror att det har varit en livlig diskussion i alla era grupper, för det har varit en enorm trafik på våran Menti. Och vi ska alldeles strax återkoppla till alla de kommentarer och reflektioner som har kommit in där. Men innan dess så ska vi få ta del av ytterligare några exempel på eller perspektiv på just forskning om forskningskommunikation. Och nästa gäst här bredvid mig är Jesper Olsson. Du är litteraturvetare, professor här på Linköpings universitet. Och jag vet att du har ett särskilt intresse för just experimentella och konstnärliga metoder för kunskapsdelning. Välkommen. Stämmer bra. Tack så mycket, Josefina. Som framgår av min första slide här så undviker jag ordet för dagen i titeln på min presentation för att istället tala om kunskapsdelning. Och det har en poäng. Den kunskap som framkallas i forskning är ju inte bara något som produceras på ett universitet och sen levereras till en mottagare. Det är en del i ett sammansatt kretslopp med många deltagare, och för att förstå och eventuellt förbättra kommunikationen måste vi begrunda de mediala, estetiska, materiella och så vidare villkoren för det här kretsloppet. Jag är i botten litteraturvetare, som Josefina nämnde, tror jag, men har alltid ägnat mig åt litteraturens gränsobjekt som bildkonst och musik och film, men också åt de medier som möjliggör litteratur. Röst, boktryck, datorer och så vidare. Min nyfikenhet har dock allt mer kommit att styras mot hur olika medieekologier formar praktiker som att skriva och läsa, och därmed tänkandet och tillvaron i stort. För en handfull år sedan kom det här intresset att kanaliseras i ett mer riktat arbete kring humanistisk kunskap.
Dels som arbetande medlem i den nationella tankesmedjan Humtank. Dels i rollen som dåvarande chef för Seedbox, det miljöhumaniora program som Victoria talade om tidigare på Linköpings universitet. Och jag kommer även att medverka i rapporten Kunskapens nya rörelse från 2016 som kartlägger hur kunskap cirkulerar i en tid och akademiskt arbete allt mer styrs av kvantifiering och därtill har att navigera i en omvandlad offentlighet idag. Ur detta arbete utkristalliserade särskilt två iakttagelser kring dagens ämnen. Ett, i en tid av intensivt överskott av information måste vi framförallt fundera kring hur kunskap tar form och gestalt. Två, det krävs ett nytänkande kring kunskapens kroppsliga, mediala och institutionella förutsättningar för dess infrastruktur kan man säga. Först och främst, kunskap är något annat än information och för att kunskap ska sättas i rörelse måste vi ta oss förbi vad filosofen Timothy Morton kallat informationsdumpningsläget. Miljöfrågan är nog det främsta exemplet på det. Det är när information omsätts i reflektion och handling som kunskap äger rum. Och det är inte minst här som universitetet idag har en roll att spela och en uppgift. Och även om digitala medier, det som en gång kallas för informationsteknologier, är en del av denna kommunikationsprocess kan de aldrig bli allena saliggörande. Det krävs som sagt ett sammansatt perspektiv på kunskapsdelning. Vad som krävs är, menar jag, dels ett experimenterande med olika medier. Digitala böcker, utställningar, databaser, tryckt material, filmer, föreläsningar och så vidare. Dessutom krävs en utforskning av olika interdisciplinära miljöer för kunskapsbildning och delning. Och de här två hänger alltid ihop. Jeffrey Schnapp vid Harvard University har föreslagit The Library som en sån hybridmiljö. Och för det tredje krävs att vi undersöker hur vi gestaltar och berättar att skiftande former av presentation prövas. Och i alla dessa aspekter kan vi i akademin lära oss mycket av några mångkunniga grannar. Alltså för att göra själv för min titel av konstnärliga praktiker. Inte minst kan konsten ge en inblick i kunskap som är både kognitiv och sinnlig och performativ process. Jag har under de senaste åren därför bland annat skissat på ett mediehistoriskt labb där konstnärer och forskare möts och samarbetar praktiskt. Jag har tillsammans med kollegor och formgivare skapat multimodala forskningspublikationer. Jag har också tillsammans med kollegor initierat en grupp för alternativa metoder och börjat tänka kring en utvidgad akademisk tidskrift. Och jag tror att den typen av initiativ kan vitalisera frågorna om forskningskommunikation. Och även bidra till att skapa givande former för den i framtiden. Tack så mycket. Så, tack ska du ha, Jesper. Tusen tack. Tack. Nu ska vi alldeles strax få träffa ytterligare ett par forskare som hjälper oss att ge perspektiv på forskningsfältet om forskningskommunikation. Nästa par som vi ska träffa är Carl Johan och Shuny Chang Rundgren, båda verksamma vid Stockholms universitet och de ska dela med sig av sina reflektioner som kommer utifrån ett utbildningsvetenskapligt perspektiv. Varsågod. Carl Johan Rundgren. Hi, I'm Shuny Chang Rundgren. And we're going to present to you a project we have done in Taiwan, the SLIM study, and then we're going to present a little bit our ideas for the field of science communication and its development in Sweden. And SLIM project relates to scientific literacy in media, and in this project we have looked on the scientific terms that appear in daily news media. And the concept of scientific literacy has been divided in 1975 by Shen into three aspects, which are practical scientific literacy, which is science-related knowledge that relates to practical knowledge, such as keeping ourselves healthily, avoid infections, and so on. And then civic scientific literacy that relates to issues in society, and then cultural scientific literacy, which relates to becoming part of science as a cultural endeavor. And in science education research, it has been suggested that scientific literate citizens ought to be able to
judge and critically read science content that appears in daily news media. And talking about our SLIM project, basically it's an assessment project, and we borrow from Brochard or Shanahan 2006 study. They find joint terms from dictionary experts and news articles and develop test items. But we use Taiwanese textbooks and find joint terms through matchmaking with news media, and then we develop test items that with daily life context. And then the finding, we find what science is included in media. We found most are from biology, and then it's earth science. The least are from chemistry and physics. And this is in line with Hopkins' 1925 study, that biology was shown most in news media. And then about earth science, in Taiwan, we have typhoon and earthquake issues. So they were found quite a lot in our finding also. And then science in media relates both to global issues such as global warming and climate change, but also global use of antibiotics. But it also relates to local issues such as knowing which plants that are poisonous and edible. But we have also seen that local issues such as a virus outbreak in China can become a global issue, such a global pandemic. And relating to our ideas about science communication research in Sweden, we think that science communication research needs to relate both to local and global issues. And it also needs to relate to the three aspects, practical, cultural, and civic scientific literacy. And if we think about what can be developed further in Sweden about science communication research, we suggest that we still need to keep tracking on the key concept and also controversial issue like social scientific issue, earthquake in locally in Taiwan, but can be other country, and also climate change issue. And we develop test item to explore teachers, students, the public's understanding of them. And then we give feedback to school education. And since it's global age, international competitive research is also very much needed in the field. Thank you. Tack så mycket, Carl Johan och Juni från Stockholms universitet. Nu har vi ett exempel eller ett perspektiv kvar i våran kavalkad utav forskare, och det är Maike Winters som är doktorand på Karolinska institutet och som har ett epidemiologiskt perspektiv i sin forskning och som har studerat hur kommunikation går till vid infektionsutbrott. Varsågod. Hi, I am Maike Winters. I'm a PhD student at the Karolinska Institute, and I'm also chief ignorance hunter at the Gapminder Foundation. Today I'll be talking about my projects in science communication, and my projects are really focused about communication in infectious disease outbreaks. Now, when I say in infectious disease outbreaks, it means that I really look at communication in an epidemiological way. So I look at it in terms of being exposed to information sources. From data from the Ebola outbreak in West Africa, we could see that being exposed to information sources such as radio was associated with increased knowledge about Ebola and also with protective practices around Ebola. Unfortunately, at the same time, it was also associated with misconceptions and with risk practices around Ebola. Now, misconceptions, misinformation is something that is quite common in infectious disease outbreaks. It's something that we actually hear a lot about right now as well. And together with the Gapminder Foundation, we wanted to find out how common it is right now. So we did an online survey in 5 countries, both in March and in May, to see how many people believe in misinformation. Now, we can see that among these countries, it's pretty common, and in total, actually 40% believed this in March, and it actually increased to 47% in May. Now, we could also see that believing in this type of misinformation, that the virus was leaked by Chinese labs, is also associated with a lower likelihood of sticking to public health measures, such as social distancing. And it's also associated with increased distrust of, for instance, the WHO or news media, and also with increased distrust in vaccines. So more people are likely to say no to future COVID-19 vaccines. Now, what do we do about all this misinformation in an infectious disease outbreak?
We try to answer that question and we try to counter misinformation with the contagious misinformation trial that we did last year in Sierra Leone. We tried to counter misinformation about another infectious disease, namely typhoid, because a lot of people in Sierra Leone call it typhoid malaria. And because of this perceived link with malaria, many people think that typhoid is also caused by mosquitoes and that you always get it together with malaria. So together with partners in Freetown, we created a randomized controls trial and we enrolled 750 people in Freetown. And then we randomized them to three groups. The first group was an intervention group, and this intervention group was called the plausible alternative group. And people in this group received audio dramas of four episodes in which we explicitly mentioned the misinformation and then tried to counter it. The second group was also an intervention group. And in this group, people received audio dramas that did not mention the misinformation at all. They only focused on the correct information. The third group was a control group, and these people received audio about breastfeeding. Now we could see that both of these intervention groups were significantly better than the control group in reducing the belief in misinformation. And when we compared both of these intervention groups against each other, we could also see that group one was significantly better than group two. So this means that actively engaging with the misinformation, actually providing an alternative, is better to reduce belief in misinformation than just focusing on the correct information. Now, my PhD has really only scraped the surface of this topic. There's a lot more studies to be done. We really need to find out how to better target messages in health emergencies. And we would also really want to do more studies around debunking strategies in different settings. And I really hope that Swedish universities are going to play a leading role in this. Thank you very much. Tack så mycket för det, Maike. Nu har stunden kommit att vi ska samla ihop lite grann. Både de kommentarer som har kommit in på din rapportpresentation, Gustav, och på de kommentarer som vi har fått in under dagen och också de kommentarer som ni har lämnat via Menti på era gruppdiskussioner. Och vi står här och tittar och tänker att vi ska försöka samla ihop det lite grann, men det är ganska svårt. Det är absolut. Ja. Ja. Tycker att det speglar också mycket, tycker jag, kommentarerna som kommer in. Balansen och den spännvidd som finns mellan liksom den praktiska kommunikationen som både utförs förstås av forskare själva men också av journalister eller kommunikatörer till exempel och själva liksom forskningen inom kommunikation och den här relationen däremellan. Och, det är spännande, men till exempel tänker jag på att alla forskare kan ju förväntas och ha behov av verktyg och kunskap kring hur man kommunicerar sin forskning även om man inte är forskningskommunikationsforskare. Ja, så och det, precis. Så det, och det är många, många nivåer av diskussion här. Dels som du säger att man kan vilja kommunicera sin forskning som forskare. Man kan forska om hur kunskap delas eller reses i samhället utan att för den saken skull identifiera sig som forskningskommunikationsforskare. Och så finns det de här som är liksom mitt i prick och lite hardcore som säger att jag forskar om forskningskommunikation. Mm. Och det är min disciplin. Mm. Men om vi ska uppehålla oss lite grann då kring det här fältet i vardande då. Om vi ska fundera lite grann på vad det skulle innebära att forskning om forskningskommunikation blev ett fält som fler såg framför sig och som fler såg att de var en del utav. Alltså vad skulle det spela för roll, tror du? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Jag kan tänka på å ena sidan skulle man kunna resonera kring att huvudsaken är ju att kunskapen produceras och kommer fram. Och sen är det strunt samma om vi kallar det för ett ämne som vi studerar eller ett fält som vi rör oss inom, så att säga. Men å andra sidan så finns det såklart en massa fördelar med att vara ett uttalat fält, så att säga. Och inte minst för att kunna hävda sig som fält. Och alltså i termer av riktade utlysningar, konferenser, också att det på så sätt kan bildas så att säga, ett rum där, eftersom vi vet ju att det är väldigt tvärdisciplinärt och forskare kommer från väldigt många olika håll och har liksom intellektuella pusselbitar att tillföra det här fältet. Och genom att kalla det för ett fält så kan man också då ge plats och möjlighet för de här pusselbitarna att länka samman. Just det. Vilket kanske skulle vara svårt annars. Ja, just det. Och jag tänker att just det, om man tänker att man definierar någonting som ett fält där man rör sig på, där man aktivt söker både motstånd och gehör och man vill bidra till, så uppstår ju ett samtal som du säger.
Och jag tänker att på ett fält så kan det ju vara så att man är oense om vissa saker, men att ändå finns någon slags, att det finns en del gemensamma utgångspunkter. Mm. Kanske inte att det finns en teoretisk samsyn, men att det åtminstone finns någon slags gemensam teoretisk rörelse i någon riktning. Mm. Det tänker jag är någonting som liksom kännetecknar ett fält. Mm. Liksom, finns det inom det här området då, kanske inte i Sverige men internationellt, någon sån teoretisk rörelse eller någon sån teoretisk strid som du tycker att du har kommit att få syn på? Ja, det man skulle kunna ta fram då kanske är liksom någon form av liksom teoretisk utveckling eller mognad i området. Om man ser till i slutet på 80-talet, början på 90-talet. Och det här har liksom nämnts lite, både av Victoria tror jag och Hans-Peter Peters också i samtalet. Att man såg på kommunikation som något väldigt instrumentellt. Alltså att det är liksom en forskare här som kommunicerar ett budskap dit. Och sen är det stopp, så att säga. Som också bygger på det här som nämndes, tror jag, deficit model. Alltså bristmodellen, där man ser på allmänheten då som någon sorts kunskapsbägare som har ett antal hål som behöver fyllas. Och fyller vi de hålen så kommer också de förstå vetenskap bättre, men de kommer också tycka mer vetenskapligt och ha en mer liksom vetenskaplig approach i sina ställningstaganden. Mm. Och få bättre förtroende för forskning och så vidare. Och det är en sån liksom statement, som man ska säga, som har blivit liksom empiriskt nedskjutet gång på gång. Och vi vet att människor i allmänhet kommer till sina ställningstaganden på helt andra ståndpunkter än fakta. Eller fakta är en del, men det finns också massor av kulturella värden. Och det har då legat till grund för en mer dialogbaserad modell. Där man intresserar sig mycket mer för vem är mottagaren och vad har den att säga till mig, så att säga, till forskarsamhället. Just det. Och nu pratar man till och med om en mer deltagarbaserad participatory science i det här. Just det. Och det var det som också Jesper Olsson var inne på, som pratar om informationsdumpning. Mm. Om det är någonting, ja, som, ja, men det finns en, det menar du att det finns en samsyn inom det här fältet internationellt, att det, men det är inte det vi ska ägna oss åt. Ja, det skulle jag verkligen säga. Ja, just det. Mm. Den här, finns det en stor samsyn då, menar du, kring att kunskapsbildning behöver ske i ömsesidighet och genom samskapande? Eller finns det liksom, är det, finns det, vad ska man säga, en inomvetenskaplig konflikt även kring det nu? Nej, men jag tror forskare inom det här området är nog på det stora hela ganska överens om den här bilden. Däremot så ser man att många liksom forskningskommunikationsprojekt ute i samhället, jag vet att forskare är väldigt frustrerade, vet, de ser att väldigt mycket forskningskommunikation som sker fortfarande är väldigt då, så att säga, deficit model förankrade. Och det är ju också en anledning, tror jag, till att, eller en anledning till det kan vara att det här är ett litet område som har haft svårt att nå ut. Praktiken är mycket, mycket större än den liksom inomvetenskapliga diskussionen, så att säga, idag. Just det. Vad skulle hända, tror du, med forskningskommunikation som praktik om ämnet, eller om forskningsfältet forskningskommunikation blev starkare? För jag tänker att vi har ju, många lärosäten i Sverige har ju lägger ganska stora resurser, ja, på att dela med sig utav sina forskningsresultat och den kunskap som produceras på lärosäten. Vi har ganska mycket, vi är ganska välförsörjda, mm, både personellt och resursmässigt. Mm. Mm. Vad skulle hända med det, den praktiken, tror du, på våra lärosäten om vi såg det här mer som ett gemensamt forskningsfält med särskilda resurser? Ja, det är svårt att svara på så där direkt förstås. Men jag tror att praktiken skulle ha jättemycket att lära av den kunskapen som växer fram inom området. Och om man hade också liksom forskare utplacerade på olika lärosäten till exempel, eller att det växte fram miljöer, så skulle de också kunna vara med i fortbildning till exempel av de personalgrupper som jobbar med mer praktisk kommunikation. Dels, men också förstås liksom forskare inom andra områden som också är intresserade av att kommunicera sin forskning. Och förhoppningsvis så skulle det leda till en mer liksom nyanserad och bättre, om man får säga så, liksom kommunikation. Jag tänkte på, vi började lite grann här att prata om, spelar det någon roll om det här är ett fält eller om det är en mängd av frågor som ställs på många olika angränsande fält?
Men då tänkte jag knyta tillbaka till det, jag tror att det var Hans-Peter Peter som sa det i er intervju, att någonting som kännetecknar ett fält är att det finns tydliga miljöer där de forskare som finns med på fältet vet om att men här bedrivs det spännande forskning om de här sakerna. Och att det också finns tydliga företrädare, alltså vetenskapliga företrädare för fältet som många refererar till, många hänvisar till och som i någon mening är ledande eller framträdande på fältet. Och om jag förstår den rapporten rätt som du presenterade här tidigare idag, så finns inte riktigt det i en svensk kontext. Det finns inga sådana självklara miljöer och inga sådana självklara företrädare. Är det korrekt uppfattat? Ja, det skulle jag säga är korrekt uppfattat. Det finns definitivt de här personerna och miljöerna runt om i världen, så att säga, men inte i Sverige än så länge. Jag tänker om jag skulle göra en personlig reflektion, så under mina liksom doktorandstudier här på LiU för övrigt, så är jag, tror jag, ganska symptomatiskt, för att jag var då inom naturvetenskapernas didaktik, men intresserade mig redan då för forskningskommunikation och var liksom i den, rörde mig mot forskningskommunikation från det hållet då, och kände då att jag skulle behöva någon form av liksom kurs eller liksom utbildning eller mentorskap in i det här området. Och då sökte jag med ljus och lykta. Liksom, överallt i Sverige finns det här på doktorandnivå. Någon form av, inte då alltså praktisk kurs, hur gör man? Det är en annan diskussion. Utan liksom just den här, liksom, vilka teorier och gäller, vilka metoder och så vidare. Men hittade ingenting. Nej, så du behövde en teoretisk eller metodologisk introduktion till fältet, forskningskommunikation. Hittar du någon sån kurs internationellt sen? Internationellt finns det ju en del, eller en hel del, precis. Nu är det också mycket lättare. Redan, det här var ju inte supermånga år sedan, men redan idag är det ju mycket enklare att liksom delta i digitala kurser och så vidare än det var då. Men nej, precis. Så att jag tror att det blir liksom ett, kan tjäna som exempel på att det var, fanns ingen tydlig, eller finns ingen tydlig sån miljö som kan erbjuda. För det är ju en annan sak förstås när man pratar om vad behövs för att det här ska vara ett område. Alltså att man kan prata om resurser förstås, men det måste ju också finnas någon sorts akademisk mognad för att kunna utbilda nya unga forskare. Så att säga. Och då måste det finnas någon som är kompetent att hålla de här kurserna. Men om jag förstår dig rätt, så är det här ett oerhört tvärvetenskapligt, mångvetenskapligt fält där man kan närma sig de här frågorna ur väldigt många olika, både teoretiska, metodologiska och liksom olika disciplinära riktningar. Finns det, är det liksom ens rimligt att tro att någon miljö i Sverige skulle kunna härbärgera en sån här, den här bredden av perspektiv som behöver finnas med? Eller är det någon annan konstellation som man skulle behöva se framför sig? Ett nätverk eller så? Ja, det handlar ju både kanske då om att ha liksom bredden ämnesmässigt, men också liksom människomässigt, tänker jag. Och där alltså, kanske det är rimligare att tänka i termer av nätverk, alltså att samla personer vid olika lärosäten eller institutioner inom samma lärosäten till en början. Möjligtvis. Å andra sidan så är det också så att liksom i andra länder så är det inte så att bara för att man har en science communication department så har man 23 olika discipliner närvarande där. Utan det kan ju vara, i Danmark till exempel, så finns det liksom ett område som utgår ifrån naturvetenskapens didaktik och har liksom byggt mot forskningskommunikation utifrån det. I University of Wisconsin-Madison så har de utgått från ämnesmässigt life science vetenskapsforskningskommunikation. Så att man kan ju också bygga från där man står, tänker jag, och röra sig utåt. Just det. Bidra till det här fältet utifrån de styrkområden man har på just sitt lärosäte. Ja. Och så. Just det. Ska vi kika lite grann på vilka ytterligare frågor som har dykt upp här? Vi får jättemånga frågor. En del tycker att vi ska inte skapa en egen disciplin utan vi ska stödja det som ett mångvetenskapligt område. Någon säger här att låt forskningskommunikation vara en del av alla delar i forskningsprocessen. Det knyter an till det här som du sa om precis, praktiken. Precis, det är också något som man liksom pratar om inom, eller inom området mycket. Att liksom kommunikation är inte någonting som tar vid när forskningsprojektet är avslutat, så att säga. Utan ska ju helst genomsyra. Det har ju paralleller också till det här RRI, Responsible Research and Innovation, som är ett liksom EU-begrepp egentligen. Men som vi har pratat om i många år nu.
Men hur, och då undrar jag, hur ser förutsättningarna ut egentligen för att ha det här samskapande, ömsesidigheten? Hur ser den ut inom olika discipliner? Alltså jag kan föreställa mig att det finns vissa discipliner och vissa forskningsfrågor där det är lätt att vara samskapande, lätt att vara kommunikativ och där man som kanske stakeholder eller medborgare har jättemycket att bidra med. Mm. Och så tänker jag mig att det finns andra forskningsområden där det är oerhört svårt. Mm. Finns, har du sett några skillnader i när du har gjort dina översikter? Så är det absolut. Jag funderar på vilket exempel jag ska välja. Å ena sidan så skulle jag kunna nämna en rapport som vi gjorde för ett år sedan ungefär. Som var en enkät där vi riktade oss till forskare, nästan 3700 forskare runt om i Sverige. Och frågade om deras syn på, attityder till och erfarenheter av att kommunicera sin forskning. Och där såg vi väldigt mycket skillnader i svenska förutsättningar mellan olika ämnen så att säga. Sen en annan fråga är, som vi också diskuterade i ett förlängt samtal med de här redaktörerna, för att mycket av den forskning som sker och som publiceras i de här akademiska tidskrifterna handlar ju om forskningskommunikation här uppe, men är insnävat till att handla om kommunikation om naturvetenskap eller teknik eller medicin. Mm. Och det finns mycket mindre liksom kontextualiserad forskning som gäller till exempel samhällsvetenskap eller humanistisk forskning. Och det är ju intressant, och där växer ju frågan då hur liksom kontextberoende blir de här resultaten. Kan man, det man lär sig om att kommunicera naturvetenskap, kan man översätta det till? Och det är ju en diskussion som pågår som jag inte vågar ge några självklara svar på. Och det finns nog inga liksom direkta svar så heller. Utan det, ja. Ska vi se om vi hittar några fler frågor här som vi behöver ska ta och lyfta fram. En fråga som dyker upp här är att, eller som en sak som är tydlig här, det är att alla tycker att det är oerhört viktigt att den kunskapsproduktion som sker på universitet och högskolor liksom blir brett tillgängliga, kommer många till del, och att det är oerhört viktigt att kunskap blir, ja, kommer många till del. Mm. Så det, på något sätt så finns det en väldigt stark normativitet liksom på det här fältet. Kan det vara ett problem eller är det en styrka? Att alla är välvilliga. Att alla är välvilliga till att forskningskommunikation är toppen. Jag tror att det är en superförutsättning. Hur tänker du själv? Jag tänker att det kan både vara en förutsättning, men att man kanske också kan bli lite, det finns ju risk att man blir lite, så jag tänker att ju mer desto bättre. Mm. Och då kanske det är så att man kanske ska fundera på, ja. Ja, det finns en liten sån diskussion liksom, mer internationellt. Där man, vissa som har börjat prata om evidence-based science communication. Och att den behöver då uppfylla en hel del liksom, krav, både kompetensmässigt och vissa teoretiska liksom, som ska finnas. För att man överhuvudtaget ska få ge sig ut och börja kommunicera sin forskning. Mm. Baserat då mycket på olika lärdomar som har gjorts inom forskningen. Och det, här, det håller jag med om att det kan nog, liksom, om man skulle översätta allt det till en svensk kontext. Där vi ju är än så länge praktiker i mycket liksom, högre mån än akademiker, så skulle det ju nästan kunna verka hämmande att ställa den typen av krav. Så, att säga. Så där tror jag att man kommer behöva hitta en balans i min personliga inställning. Jättebra. Tusen tack, Gustav. Det här samtalet lär fortsätta många gånger till. Så tack ska du ha. Tack så mycket. Nu så tänker jag att vi ska börja avrunda lite grann. Och vi har med oss Vetenskapsrådets generaldirektör Sven Stavström på länk, tror jag. Ja, hej hej, hörs jag? Hej, du hörs jättebra, Sven. Du, jag är lite nyfiken här. Du är generaldirektör för Vetenskapsrådet och är ju en utav, som ju är en av arrangörerna bakom det här seminariet idag. Vad hade du för förväntningar på den här dagen? Det är lite det här att sätta fokus på området forskningskommunikation. Det är ett viktigt område och vi kan bli bättre. Och jag tror att ett sånt här seminarium det kan vara lite av ett startskott för att utveckla området. Det har ju dykt upp och så säga, väldigt mycket intressanta idéer från det seminariet. Jag har inte haft möjlighet att följa allting här, men det känns väldigt givande med det jag har. Jättebra, det ska bli jättespännande att höra dina intryck både från dagen och dina reflektioner. Så ordet är ditt, Sven. Tack så mycket. Till börja med så vill jag tacka så mycket för ett intressant seminarium. Jag har uppskattat som sagt alla inslag här och
Jag tycker det är också väldigt bra att få det här internationella perspektivet, för det ser vi också att det är andra länder som har kommit längre än Sverige i det här. Och stort tack också till ett bra samarbete med Linköpings universitet och vetenskap och allmänhet. Och framförallt med Linköping som har tagit på sig värdskapet för det här seminariet. Vi har hört att forskning och forskningskommunikation inte är ett svenskt styrkeområde. Det är ju tydligt i den rapport som Gustav Bolin presenterade. Och vi kan absolut göra mer i Sverige, och det var ju ett av skälen till det att vi tog initiativet till den här rapporten som presenteras här. Och jag vet också att det finns många lärosäten som har ett stort intresse, säkert alla lärosäten, men det är några som sticker ut också i den här rapporten. Och det hörde vi också i inledningen här från Ingvar Jönsson, att Linköpings universitet definitivt håller det här som ett viktigt område. Och det är ju ofta när vi observerar brister i forskningssystemet, det är ju ett väldigt komplext system, många aktörer. Så man kan ju ställa sig frågan, vems ansvar, hur ska vi rätta till bristerna? Det har ju diskuterats här, och jag ser fram emot också få den här lite mer samlade bilden av de diskussioner som har kommit fram här. Men mina egna tankar om vägen framåt, det är ändå så, jag tyckte jag hörde att Gustav var inne lite på det, med att några lärosäten kliver fram och tillsammans uttalar en vilja att stärka området. Det finns ju några av de lärosäten som publicerar mest inom området är ju namngivna i rapporten. Så någon typ av gemensam centrumbildning kring forskningsområdet, forskningskommunikation, skulle jag gärna se. För en sån här centrumbildning, det skapar förutsättningar att åstadkomma högkvalitativ forskning. Man kan samla resurser som var en för sig på varje lärosäte inte tillräckliga. Man skapar en kärna och en miljö att bygga från grunden med forskarkurser. Man skapar synlighet tillsammans, och synlighet är också betydligt bättre förutsättning att rekrytera inom området. Och jag tycker det kom faktiskt väldigt många värdefulla råd från de internationella talarna här på seminariet. Lite om hur man ska tänka kring det här med integrering med etablerade discipliner och att det behövs stöd och uppmuntran. Så det tycker jag vi absolut måste ta med oss in i fortsättningen. Om man säger lite om vetenskapsrådets roll, så en sån här miljö, menar jag, det skapar kvalitet, och det skapar också förutsättningar för att attrahera externa medel, till exempel från vetenskapsrådet. Naturligtvis tror jag att vi också kan bidra till det här, och till exempel en sak skulle vara att vara lite tydligare när det gäller var den här forskningen hör hemma i våra beredningsgrupper, i våra bedömarpaneler, för att undvika det här som jag hörde lite från Storbritannien om att risken att forskningen hamnar, den hör inte hemma någonstans, den hamnar mellan stolarna. Så en sån tydlighet, det absolut, det kan vi åstadkomma. Om jag byter fokus också lite och från forskning till praktiken, så är ju Vetenskapsrådet i högsta grad en aktör inom forskningskommunikation. Vi har ju vår instruktion att ansvara för övergripande samordning av kommunikation och forskning och forskningsresultat, så står det i vår instruktion. Och vi driver ju våra egna kanaler, forskning.se är den viktigaste av dem. Vi finansierar andra aktörer, Forskning Framsteg och Vetenskap och allmänhet. Ett annat exempel är att vi också har tagit initiativ nu att starta upp här i oktober en expertgrupp som ska ta fram förslag på hur lärosäten kan inkludera kommunikation och dialog och forskning i forskarutbildning. Så det är ett väldigt viktigt initiativ. Men återigen, när det gäller praktiken, så ser jag att det finns ett stort behov av nationell samordning av forskningskommunikation. Och det har vi också diskuterat en del i vårt inspel till forsknings- och innovationspropositionen. Att tillsammans med andra aktörer borde man utveckla en nationell infrastruktur som har till syfte att underlätta för forskare och lärosäten att nå ut till en bredare allmänhet med den forskning som man bedriver. Men en sån infrastruktur skulle också göra det enklare och tydligare för läsaren, mottagaren, att ta till sig av forskningsresultat.
Så vi hoppas kunna göra detta tillsammans med lärosäten och andra forskningsfinansiärer. Och vi hoppas också, om man nu ser fram emot FOI-propositionen här, att få ett tydligare mandat att ta det här ansvaret, det här samordnande ansvaret för en sådan nationell samling kring forskningskommunikation. Det var några tankar från mitt håll där, både när det gäller forskning om forskningskommunikation och forskningskommunikation i praktiken. Jag tror jag stoppar där. Tusen tack, Sven. Kloka ord. Jag har själv skrivit ner här att det handlar om många viktiga saker som behöver göras för att vi kanske om 5 eller 10 år ska stå här och har det här som ett etablerat och internationellt framgångsrikt forskningsfält. Det handlar om att både integrera existerande discipliner men att också ha möjlighet att samla resurser eller kanske samla en kärna eller skapa miljö där de här forskningsfrågorna står i fokus. Och inte minst den här frågan av att reda ut var hör det här hemma i vilka beredningsgrupper ska den här typen av forskningsansökningar hanteras. Med det här så vill jag tacka alla som har varit med och bidragit idag, både ni som har varit med på film och på länk och ni som har varit med oss här i studion som för övrigt har funnits på Linköpings universitets campusbibliotek i Norrköping om det är någon som har undrat. Samtalen om forskning och forskningskommunikation kommer att fortsätta i många former, det är jag helt övertygad om. Dokumentationen från idag den kommer vara tillgänglig på både Vetenskapsrådet, Vetenskap och allmänhets och LIUs webbplatser. Där finns både film och skriftlig dokumentation. Innan vi skiljs åt så skulle jag bli jätteglad om ni ville logga in på Menti en gång till och svara på en utvärderingsfråga så att vi vet hur den här dagen avlöpte enligt er. Tusen tack allihopa och lycka till med allt ert viktiga arbete.